Då står vi här framför höstrapsorten DQ Expansion från DeKalb. Och vill man satsa på en höstrapsort som verkligen ligger i absoluta toppen i avkastning så är det denna sorten man ska satsa på. Det är något längre sort som vi ser, men den har många fördelar. Den har en drösfasthet, vilket gör att när vi kommer fram i skörden så dröser inte skidorna helt enkelt. Och man kan bära en större del av skörden. Den passar för lite senare sådd. För den är precis som sitt namn, att den är en snabbväxande på hösten. Den liksom expanderar fort. Så det är en klar fördel om man har mycket raps och så och vill ha en sort som passar för lite senare sådd. DQ Expansion är absolut ett riktigt bra val för höstrapsådden här 2020.